De positiva effekterna är ju då att genom UV-ljuset så kan det till exempel bildas D-vitamin i kroppen. Det är en jätteviktig funktion. Det finns också, om man ser på själva ljuset, så styr det hormoncykler hos människan. Problemet med D-vitaminbrist är att det är en tyst sjukdom. Det ger oftast inga symptom. Det kan ibland vara att man misstänker en dålig skelettkvalitet. Det kan också vara att man tillhör en riskgrupp. Det kan också vara att bristen på sol som är den främsta orsaken till att D-vitaminbrist vintertid verkar vara väldigt vanligt. Idag har vi ju medicinsk ljusbehandling där patienterna själva kan komma in 2-3 gånger i veckan. Jag äter D-vitamin fast bara på vintern. Sommaren är ute i solen mycket.